Hello? Han kanske har nyckeln till andra rummet. Så, okej. Jag kan ställa mig där. Jo, det kan vara. Night vision, så ni fick lampa och pika med den igen. Han var på andra sidan, där. Utanför din dörr. Vad tror du? Mot det hållet då. Han går mot mig. Han är där vid trappan, Det är precis utanför, alltså trappan utanför ditt hus. Eller ditt rum. Jag kan inte... Jag vet. Två. Ja. Get fucked! Bäst i världen.